Det här är slutet på en epok. Den gamla sulfitfabriken vid Ortvikens pappersbruk har spelat ut sin roll. Beslutet om PM5 togs i maj 1984. Bygget startade omgående. 500 byggnadsarbetare är sysselsatta på plats och minst lika många tillverkar olika komponenter till bygget runt om i landet. Allt gjordes med stor noggrannhet. Till och med storleken på skylten provades. Allt ska fungera. In i minsta detalj. Grundarbetena fortsatte under hösten. 300 betongplintar har gjutits på fasta berget och 1000 vanliga betongpålar har slagits. Detta för att den flera tusen ton tunga pappersmaskinen ska stå absolut säkert. De 25 meter långa betongpelarna har tillverkats på fabrik i Strömsund. Redan på fabriken har pelarna försetts med konsoler för bjälklag och traversbana. Pelarna ställs på plats med stora kranar och gjuts fast i sina holkar. 500 grundbultar har satts ut med millimeterprecision för att de förborrade stativdelarna som samtidigt tillverkas i England och Japan ska passa. Hit till hamnen i Sundsvall med Ortviken i bakgrunden kommer de 30 meter långa och 35 ton tunga takbjälkarna med järnväg och lastas om till lastbil. Det här är en av 500 transporter med olika typer av betongelement på väg till byggplatsen. För Sundsvallsborna kommer en av stadens mest karaktäristiska fasader att ändra utseende. Något riktigt intressant verkar vara på gång. Den första halvan av en av de två traverskranarna lyfts på plats. När den tas i drift kommer byggnadsarbetet att underlättas och den är helt nödvändig för maskinmontaget. I november har hälften av betongstommen monterats. Det är viktigt att hinna täcka så mycket som möjligt innan vintern kommer på allvar. Den kalla vintern är över. Under vårvintern har tre massatorn växt upp som svampar ur jorden. Ortvikens nya fasad mot Sundsvall börjar ta form.
Inne i maskinsalen har Beloit, som är leverantör av pappersmaskinen, börjat sitt montagearbete. Traverserna går nu dygnet runt. Byggare och maskinmontörer arbetar sida vid sida. Torkpartiets stålstativ har börjat resas. Precisionsarbetet vid utsättningen har gett resultat. Allt passar perfekt. Fundamentbultarna för viran ska också bli perfekta. Och även fundamentet för skivfiltret passar precis. Och 2 månader senare är filtret på plats. Nu börjar maskindelarna komma från olika delar av världen. Inloppslådan är en av de viktigaste och ömtåligaste delarna i maskinen. Minsta skada på den kan äventyra hela projektet. Maskinen byggs upp mer och mer. Här kommer torkcylinder nummer 17. Hela 90 ton väger denna del till virapartiet. Det blev det mest komplicerade lyftet på hela bygget. Nu börjar det likna en pappersmaskin. Så återstår finjusteringen av presspartiet. Ska tidsplanen hålla? Även för montagearbetet är många entreprenadföretag inhyrda. Beloit har sitt kontor inne i maskinhallen. Förutom byggarna arbetar nu 800 montörer. Rullhanteringen är redan igång för att trimmas in med papper från PM4. Den ska ta emot produktionen från pappersmaskiner på Ortviken. Totalt mer än 1500 ton per dygn. Hanteringen är helt automatiserad. Robotar emballerar pappersrullarna. För att lätt kunna lastas vid leverans måste rullarna resas. Även detta sköts av en maskin. Den 19 december är utcheckningen avslutad. Virapartiet är provkört med massa. Nu återstår att få press, tork och kalander att fungera. De senaste dagarna har de flesta jobbat dygnet runt. Snart blir det julhelg och helst ska allt fungera innan helgen. Personalen väntar på att dra fram den första spetsen.
Massa på vira. Arket genom presspartiet. Dags för spetsdragningen. Nu kommer den! Det gick bra fram till breaker stack. En liten bit för kvalitetskontroll blev det i alla fall. Dags för ett nytt försök. Men ännu inte allt finjusterat. Glätten rengörs. Beloits ostbar står färdig för att fira den första rullen från PM5. Spetsdragningen genom kalendern var en av de svåraste delarna under intrimningen. Men här lyckades det visst. Nej. Rådslag. Vi gör ett nytt försök. Det ser ut att lyckas. Nej, men det ser lovande ut. Efter många försök är det nu för första gången breddat papper genom kalendern. Det sista steget återstår. Papper upp på poppen. Ytterligare en natt med justeringar och intrimningar har passerat. Nu ska allt fungera. Och visst ser det bra ut. Kalendern klaras galant. Nu återstår poppen. Fortsätt bara. Det ser bra ut.
Den första pappersrullen från Ortvikens PM5 är under produktion. En ny pappersmaskin är född. Alla vill känna på det nya pappret. För alla inblandade är det här en högtidsstund. Det känns härligt. Det känns bra, säger Bernt Norberg, chef för SCA Paper. Men vad händer nu då? Tambor nummer 1 blev inte full. Men det är en bra början. Kvalitetskontroll från den första rullen. År 1986 var det öppet hus för Ortvikens anställda med familjer. Kvällen avslutades med ett praktfullt fyrverkeri som syntes över hela Sundsvall. PM5 är invigt.